Och välkomna till en ny vlogg. Gumman är påklädd, redo för att ta mig ut. För det är svinkallt ute, det är minusgrader. Så det blir den dunder dunjacka från Junkyard. Men jag är i alla fall på G. Det är för att jag ska iväg på ett event hos Vass. En Christmas AB. Och sen ska jag iväg på middag på Sturegatan 19. Så en supermysig torsdagskväll. Så jag tänkte bara, såklart jag vloggar. Så följ med. Gud, fitta vad kallt det är. Nu har jag varit på Vass eventet i en snabbis. Och nu är du på Alexander. Och vi ska gå och käka på Sturegatan 19. Så följ med på middag. Alltså middag sitter helt. Okej, vänta då. Får jag gå med quickwalk? Nej. Det är lite så här. Okej, vänta. Nu. Kvar på Sturegatan. Jag skulle ha dragit. David. Jag skulle ha dragit och träffa mina tjejkompisar. Och jag liksom tittade på en dejt. Och så kommer David, vår kille, eller min killkompis. Och bara hej. Och så bara ah, men Mira och kommer hit. Och jag bara jag skulle träffa Mira. Misskommunikationen. Så Alexander åkte hem. Jag är kvar. Tjejkompisarna har kommit. Hej. Hej. And that's it for tonight. Jag är singelsökande. Ja! Oj, som sagt, singelsökande. Hey. That's a deal, right? Ride with me if you ride with me. You can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky. Come get high with me. That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Hey, coming down like precipitation. God morgon, hörni. Vilken härlig, harmonisk morgon. Vad är det för dag idag? Jag kommer inte ihåg senast jag har filmat. För att nu, efter min vloggmånad, så kände jag nu blir det lite mer veckovlogg, lite flerdagsvloggar. Så det blir lite mer huppididupp. Men det är fredag morgon. Klockan är 8. Jag har precis gått hemifrån för städerskan har kommit. Dröm. Och jag tänkte starta dagen med frukost. Och lite jobb på bröd och salt. Men det är så solen är på väg upp. Alltså det är, jag vet inte, det är någon mysig stämning just nu. Men vi går till bröd och salt. Så hörni, jag har varit på bröd och salt. Jag tog ett massa kaffe och jobbade några timmar. Men sen fick jag lite feelings för jag bara, jag vet inte, jag kände mig lite så. Alltså, inte så snygg. Du vet att man har bara en period när man känner sig ful och äcklig och onajs. Då kände jag, fredag ära, jag behöver typ gå och shoppa. För att få något nytt och få något fräscht och bara känna lite så här new energy. Så att jag är just nu på Drottninggatan och Storsjöbutiker. Testar på byxor och en tröja. Jag är på BikBok. Så vi får se vad som händer. Jag ska testa lite mer och sen ska vi strosa lite mer. Okej, hörni, det blev ingen shopping idag. Så jag är faktiskt besviken och fortfarande på dåligt humör. Men det blev så att min mobil håller på att dö. Och jag har liksom, även fast jag går runt och shoppar så typ jobbar jag. Alltså jag går runt och
svar på mejl och ett samarbete som ska upp snart. Så jag bara känner mig lite stressad att jag behöver gå hem och ladda mobilen och sånt där. Plus att det börjar bli lite tungt för jag gick förbi systemet. För jag ska på julmiddag så jag har liksom tunga vinflaskor i väskan. Så, och jag känner mig ful. Mm. Så att det går att ta med oss lite lunch från Bröd och Salt, går hem. Och sätter oss och jobbar lite, laddar mobilen och sånt där. Och så, ja. Det blir bra. Jag får försöka ändra mitt humör genom att kanske fixa mig till ikväll. Hitta någon snygg outfit. Förhoppningsvis så har jag något bra hemma. Så mot Bröd och Salt. Så hörni, jag har precis kommit hem. Och jag hade verkligen 1% kvar. Så det var jäkligt tur. Så jag satte den på laddning. Och åh, jag förstår inte varför jag har en sån kris. Alltså förstår ni vad jag menar? När allt känns fult. Jag känner mig blek. Mitt hår känns dött. Alltså, var är lystret? Jag är bara grå. Inte bra att hålla på och bry sig så mycket. Skitsamma. Tack för lunch. Men det som känns bra, en bra fredags boost, är att jag kom hem till ett nystädat hem. För jag har ju städhjälp varannan vecka av städade hem. Som kommer hit och städar min lägenhet. Och, nej men det är så fantastiskt. Att komma hem, hon har bäddat sängen, allt putsat. Alltså, se liksom ett glasbord. Det var inte så här snyggt innan kan jag säga. Nej, det var kladdigt. Ja, bäst. Jag kan länka till städade hem i beskrivningen. Men jag ska fina lite lunch. Sen måste jag fortsätta jobba lite. Och sen får vi se. Klockan är 12:30. Nu har jag faktiskt fått ett ryck. Så att när jag hade jobbat klart och varit hemma ett tag och käkat lunch, så kände jag att jag måste ta mig till gymmet och springa av mig för att få lite endorfiner innan jag gör mig i ordning inför kvällen. För jag tror jag har berättat det, att jag ska på julbord. Dessa för tjejerna har ett årligt julbord hos Anna som styr ett julbord hemma senare. Så har vi Secret Santa och lite sånt där, synmusik. Så vi ska dit ikväll. Men först nu gymmar vi. Det där passet var jobbigt. Alltså det var tungt idag. Jag verkligen krigade. Men så att jag filmade typ inget. Så att jag var liksom lagt på att jag var på gymmet. Jag är hemma klockan 16:30. Och jag måste gå in i duschen och börja morgonen. Jag vet inte vad jag ska på mig. För jag ska vara där vid 6:30 tror jag. Så att jag måste göra morgonen. Så dusch. Jag har haft en kris efter jag duschade. För jag känner bara att ingenting jag sätter på mig heller är snyggt. Eller typ min stil. Eller min vibe. Alltså så här. Varför har jag kris? Jag kan visa outfiten. Det blir förmodligen baggy jeans och den här blusen. Skitsamma. Jag orkar inte tänka på kläder just nu. För nu är operation. Slå in paketet som via Secret Santa. Så jag slår in. Jag har Tova då, en tjejkompis. Så jag slår in hennes paket nu. Så vi gör det. Hon ska få tvål, en penna. Och en kopp. Well, I'm all for Christmas. All the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Jag fram hos Anna. Och här sitter vi, tjejgänget. Det kommer bli kackel som vanligt. Men här borta har vi maten. Mikaela! Va? Just!